Jag är just nu vid Odenplan och jag ska ta mig ut till Uppsala. Då tänker ni, det är bara en normal resa med pendeltåget. Men det verkar som att jag har något elfel och mitt tåg till Uppsala är 80 minuter försenat och det är kort tåg mot Uppsala då. Så vi ska gå ner här nu, det går om 2 minuter. Ska vi se om vi kan ta oss ut till Uppsala. Det här elfelet verkar ha skett sedan 8 i morse. Sedan 9:10 ser ni här. På grund av ett elfel. Här kommer vi då till perrongen. Ja, informationen på SL-appen eller på hemsidan är inte så tydlig. Men jag har kunnat använda Trafikverkets hemsida och jag vet att mitt tåg är vid Stockholm City just nu. Så de har inte gett oss någon sätt att liksom kunna åka med Mälartåg eller SJ ut till Uppsala. Nej men, det kanske är lite mycket för dem att göra. Men här är vi då nere vid plattformen. Ska vi se om det är något tåg till Uppsala. Här verkar det stå att alla man ska invänta tid. Men här har vi ett tåg till Uppsala som faktiskt verkar komma in. Jag märkte att tågen innan vände vid Solna och Sundbyberg. Vilket betyder att man skulle behöva ta blåa linjen ut. Men nu har jag faktiskt ett tåg. Får vi hoppas att det är vårt tåg till Uppsala. Ja, det här är tåget till Uppsala central. Ja, det verkar inte vara så fullt heller. Så det här kanske inte var så dramatiskt. Men det här var ju första tåget som kommer hit i Odenplan på 2 timmar nästan. Konstigt att det är kort tåg också. Okej. Nu verkar ju trafiken rulla igen. Jag kan visa hur det såg ut i Trafikverket. Så. Nu ska vi avgå. Med 90 minuter försening. På väg ut till Uppsala. Få ner en cykel på pendeltåget. Men nu tror jag att det kommer vara en hyfsat lugn resa ut till Uppsala. Men ja, jag ger uppdateringar på tempen. Nu här i Solna, det verkar som att härifrån har det ju gått tåg för att tåget har vänt här. Så här var det inte så extremt mycket folk. Vi tar oss in igen och fortsätter mot Uppsala. Nu har vi kommit hit till Sollentuna. Det där tåget till Ömsjö där är inväntad tid just nu. Så det kommer inte avgå för ett tag. I appen står att problemet inte riktigt är fixat än. Och att de jobbar på det. Okej, de sa precis att det är avstängning för samtliga här i Arlanda och att de kommer vända tåget. Jag tror det här är för att vi är så 67 minuter försenade, så det är tåg ungefär 10 minuter bakom som vi får ta istället. Han sa det otroligt tyst i högtalarna, så det är nästan ingen som vet om det här. Men nu måste alla av tåget. Ska vi fråga när kommer nästa? Här skulle det behövts en tågvärd som ni ser. För att vi kan inte riktigt kommunicera med föraren just nu. Så folk står inne i tåget och vet inte vad de ska göra. Och vi vet heller inte när nästa tåg kommer. Här har vi då vad som händer när man väljer att inte sätta in en tågvärd. Ska vi gå in och kolla i tåget? Hur mycket folk det är där? Nu går föraren tillbaka. Tåget är nästan i princip tomt och det här tåget åker tillbaka. Vi har precis fått infon om när nästa tåg till Uppsala kommer. 21 minuter. Och då har alltså SM, jag pratade med för några sekunder, han måste ju åka tillbaka nu. Men han sa att SL hade
ljugit för honom. För han visste ingenting, han körde bara. Och SL hade ljugit för honom och sagt att men det är ett tåg 5 minuter bakom. Det var aldrig det. Och nästa tåg är i Sollentuna. Så de har alltså ljugit för honom och han har behövt ljuga för alla passagerare med den informationen han har fått. Men nu har vi fått reda på att det är 19 minuter nästa. Folk är inte. Grejen är att det ska komma in ett intercity-tåg till Falun här om 3 minuter. Får vi se om några hoppar på det tåget och bara hävdar att SL har ställt in. Vi får se. Nu verkar det som att de flesta ska ta det här tåget mot Uppsala och Falun. Ingen har biljett, men ja, där borta kommer det. Ingen har biljett, men ja, jag tänker bara fråga om vi får komma. Nu ska vi då på jakt här, hitta konduktören på det här tåget. Det verkar som att det är här. Hej, de har ställt in pendeltåget, så jag tror att de flesta har ingen biljett. Kan du åka med till Uppsala? För de ställde in. Uppsala. Så kan vi åka med? Okej, då fick vi hoppa på. Och vi åker till Uppsala. Då fick vi tillåtelse av konduktören här, Sara, att åka med. Hon sa att även om jag inte skulle säga att ni får komma här, skulle folk ändå kliva ombord för att det står Uppsala på tåget. Men nu kommer vi ta oss på ungefär 20 minuter ut i Uppsala central med det här SJ-tåget mot Falun. Det verkar som att SL inte riktigt kan lämna det här, så det blir SL. Vi går mot Uppsala. Det enda problemet jag kan tänka mig är att de flesta, det finns ju folk som ska åka till Knivsta. Men det här tåget åker ju express till Uppsala. Får vi se om vi får någon information i högtalarna om det. För att egentligen ska det här tåget inte stanna i Knivsta. Nu passerade vi precis Knivsta utan att stanna. Så jag tror kanske att de som hoppade på här visste det. Får vi se vad vi ska göra när vi kommer fram till Uppsala. Där ser ni hur många som väntar på pendeltåget där i Uppsala som inte kommer komma för att ja, vi kommer ju med det här tåget istället. Tack för att vi åker med. Tack så mycket. Hej då. Okej, nu har vi kommit ut till Uppsala. Jag vill säga 2 saker. Först vill jag ge ett stort tack till SJ för att de tog på oss på våra tåg och lät alla resenärer komma till Uppsala. Ändå hyfsat i tid. Så vill jag även ge kritik till SL för att ljuga till tågna, till tågförare, ställa in avgångar och ge bristande information. Ja, det var allt för den här videon. Nu har vi kommit till Uppsala. Det blev lite plågigt, men vi kom hit. Tack för att ni tittade. Ha så bra.